Country Yvonne här. Och idag tänkte jag visa hur man kan göra egna hårband. Så jag har två olika sätt. Jag ska se om jag kan få upp kameran lite. Jag har två olika sätt som man kan göra på. Det ena är att man tar ett resårband bara. Och det andra så måste man köpa hårband. Men de här kostar ungefär 1 krona styck på eBay. Om ens det. Så det går att köpa bara. Ja, och så kan man göra det själv istället. Eller så behöver man inte göra allt själv. Jag har några rosetter här. Som jag ska sätta dit på hårbanden. Men jag tänkte framförallt med den här filmen visa hur man gör egna hårband med resårband. Så man klipper ut. Man börjar med att man tar ribbonen som man ska ha. Och så tar man resårband och så kollar man så att det passar. Det här är min minsta ribbon och i och med att resårband är elastiskt så ska det passa den minsta ribbonen man ska använda till. Och vill man inte använda resårband så kan man ta vanliga band eller någonting. Men jag tycker det är enklare när det är något resår i, men det finns ju hur många olika band som helst i vanliga pysselaffärer eller tygaffärer eller någonting. Så det är liksom bara att välja. Så har man massor att välja mellan. Jag hade det här hemma. Så det är därför jag använder det här idag. Det andra är ju bara att man. Ja. Så det här passar runt min reborn här. Behöver jag inte ha henne just nu i alla fall. Sen så är det dags att välja vad man vill ha på själva hårbandet. Och man kan, jag har köpt de här rosetterna bara. Men man kan ju göra egna grejer. Man kan köpa blommor. Så här tygblommor typ. Eller knappar. Eller ja, vad man vill. Så jag lägger ut bandet. Och så ska jag välja en rosett. Och jag tror att jag ska ta den här blåa. En lite mindre typ av rosett. Ja, kameran vill inte fokusera men strunt samma. Lägger undan de här. Och jag hoppas att det syns lite grann i alla fall. Det var väldigt svårt att hitta. Så jag börjar med att här är ett bra lim. Som jag tycker om. Så jag börjar med att jag sätter en klicklim på rosetten. Och det här är superlim. Då ska man ha det här så måste man vara försiktig. Så jag har limmat på. Det filmades inte när jag skulle limma. Så jag har bara satt på en klicklim där. Så jag tar ena änden av bandet och klickar dit det. Och då tar man andra änden och sätter där. Var noga med så att det inte blir någon, så att man rätar ut bandet så att det inte blir någon snurr på det. Där man bara sätter fast det. Akta fingrar. Så. När det har torkat sen så limmar jag fast. Eller det behöver inte ens torka. Men jag limmar bara fast en liten bit tyg här emot för att dels hålla fast det men också skydda. Låt
torka innan ni använder det på ribbonen ordentligt. Ja. Då ska jag fortsätta. Och i och med att den här filmen redan är ganska lång, så kommer jag att, ja, jag kommer visa vad jag har gjort sen istället för att ni ska se allt. Och de är klara. Jag försöker, eller de här, jag kan säga det först. De här har jag inte satt något extra tyg på, utan det var ju ett brett band emellan och även en extra grej. Jag har inte satt något på baksidan här. Det skyddar ändå. Men jag brukar försöka att inte röra dem på några timmar minst. Så lång tid som det står på paketet. Men jag brukar ta ett dygn minst i alla fall. Innan jag börjar använda dem så att limmet hinner torka ordentligt. Jag visar några hårband som jag har gjort tidigare. Ni har nu säkert sett några av dem i filmer. Så jag har den här. Och sen har vi några här. Jag har några fler, men jag kunde inte hitta dem i min röriga låda, så jag fick ta dem. Jag tycker de blir väldigt enkla och fina. Det är ju bara vitt så här med sårbandet. Och rosetten sticker verkligen ut, eller vad man nu har. Här har jag en blomma med en spegel på. Och ja, och det går ju att kombinera hur mycket, hur man vill med de här hårbanden. Jag har själv lite grejer som jag tänkte att testa. Men gör jag det så lovar jag att visa på YouTube eller bloggen eller någonting. Men tack för att ni har kollat. Jag hoppas ni tyckte om den här filmen. Det var en film som jag hade tänkt att filma för länge sedan. Men det blev nu istället. Så ja, tack för att ni har kollat. Och ha det så bra. Ses på söndag. Hejdå!